Välkomna till ännu en vlogg på kanalen. Selma är jättemysig. Jättedålig tajming. Precis när vi ska gå och handla. Oj, vad skönt. Oj, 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 oj. Det är faktiskt ganska fint väder idag. Solen typ lyser, bara att det är lite så här moln framför. Det är snö, så det är väldigt ljust. Men det är askallt och jag tog inte på mig någon tröja. Så jag bar vinterjackan. Lite kallt faktiskt. Hade velat ha underställ. Vi har beställt lite kläder, mest sämre. Men jag har beställt ett sånt här typ mjukis set som är beige. Det var därför jag inte tog på mig någon tröja, för att jag vill ha det på mig. You know what they say. There are no kingdoms without rulers. Jag hoppas att ni ser. Det första vi har, det är en jacka. Japp. Till Sebbe. Den har jobbat i 3 år. Ja, typ. Och Sebbe behöver köpa en jacka, men han gör det aldrig. Den var väldigt tung. Har den? Ja, så här ser den ut. Beige. Bit inte. Fick en svart finstickad tröja bara. Jag ska öppna, jag köpte ett sånt här set med beige mjukisbyxor och beige tröja. Så ska jag öppna den så jag kan ta mig jackan. Yay! Jag har velat ha ett sånt här mjukis set tydligen, som passar den inte. Men alltså det var inte så tight ändå. Den är ju för stor här typ. Ja, men... Och så är den för liten i armarna. Det är bara Sebbe som har hoppat ut. Jag köpte bara mjukisättet. Det känns lite som att jag har en liten son. För jag får sitta och köpa kläder till. Eller jag har inte köpt dem. Så jag bara betalar mig själv. Men jag väljer ut dem. Ja. Så att han har någonting fint på sig. Ja, men det var fint. Ja. Den var ganska stor, men jag tycker det är snyggt. Det är ändå fint att ha lite så oversized. En t-shirt, vanlig så här beige. Sen har vi ett par byxor. Och han var lite vågad och ville ha ett par rutiga byxor. Sen har vi ett sista klädesplagg. Och det är i en hoodie. Mörkblå med tryck. Där det står dark goods på. Så vi inte vet om det betyder någonting. Nej, vi vet inte om det är, vi googlade och skulle se om det typ var ett band eller någonting, men vi fick inte reda på något. Så jag vill våga köpa. Ja. En katt. Det är lite för lösa. Fast de ser ut som dina svarta, för de är för stora för dig benen också. Egentligen ska man ju ha byxorna lite högre upp också. Vadå, var då? Jag kan inte ha dem högre upp, för då ska jag ha dem ovan på magen. Det är ju ingen kille som har det, du blåst eller? Men grenen ska ju... Nej, det ska den inte, för då ska... Men du kan inte ska min pung dela sig här eller? Vad fan menar du med du det? Du kan ju inte ha häng. Men jag har, om du tittar med jag har jag häng? Ja. Nej, det har jag inte. Du kan inte ha häng med kostymbyxor. Jag har inte häng. Jo. Men de är ju för långa. Du har dem för långt ner. Pungen kommer inte dela. Var ska jag ha lite dem? Högre. Var ska de vara så här? Tror du det här känns bekvämt och grunt eller? Ja, men det där ser mycket snyggare ut. Men alltså, vad fan, min pung kläms ju sönder här. Hur mycket syns det här då? Okej, okay, men... Ja, ska jag ha byxorna så här som du vill att jag ska ha? Kolla nu på grejerna. Hur, vad syns här? Va? En pung är på varje sida om den också. Har du två pungar? Nej, men funkar det då? Ska det funka? Ska det vara bra eller? Kolla, hur ser det här nu? Va? Vad ser du? Hela jävla paket. Killar har inte byxor så. Men du ska inte så högt upp över ett av dem. Men du kan ha ett mellanläge. De ska vara så här. Jag kan ta dem halvvägs upp på magen. Nej, nej, det är ingen sån. Jag har handlat te. Och jag kokar tevatten. Det är det som låter. Nej, men alltså förr så drack jag jättemycket te. Alltså jag drack hela tiden. Sen så här några år har jag inte druckit te för att jag har druckit kaffe. Men nu har jag kommit in på te igen. Alltså det är så jävla gott med en kopp te. Den stunden på dagen när jag dricker det teet, alltså då lever jag life. Alltså till och med så här, när jag jobbar morgon så går jag upp extra tidigt, sitter typ så här klockan 4:30 på morgonen med min kopp te och njuter. För ett tag sedan
För jag har bara haft svart vinbärste, så jag kände att jag behöver köpa någonting mer. Så då köpte jag sånt här sörgårdste, heter det. Sörgårdste, ja. Alltså den här är så extremt god. Och det smakar av rabarber, jordgubb och passionsfrukt. Alltså den är så god. Men den här är lite jobbig att klydda med på morgonen. Då vill jag gärna ha te i en påse. För jag har inte hur mycket tid som helst. Så då köpte jag en sån här stor förpackning med Earl Grey te. Icas egna. Tehål! Sen nu, senast när vi månadshandlade. Då köpte jag skogsbär te från Ica. Jag har faktiskt inte smakat den här innan. Men svart te med blåbär, jordgubbar och hallon. Det låter ju gott. Jag gillar så här fruktigt te. Sen så köpte jag även chai te, också Icas. Svart te med kryddiga smaker från kanel, ingefära, nejlika och vanilj. Sen så köpte jag en annan från Coops. Heter det Coops? Coops. Lust och färgring. Och det här är inget sexte. Det trodde Sebastian. Utan det är bara namnet på teet. Svart te med smak av passionsfrukt, mango, grädde och karamell. Det låter ju jävligt gott. Det luktar väldigt mycket mango, det gör det. Jag tror jag ska prova den här idag faktiskt. Jag har inte smakat den än. Ja, det var min tehål. Spännande. Välkomna till mitt liv. Det handlar om te. Nu ska vi smaka. Ja. Det var gott. Så här såg det alltid ut hos oss. Så med leksakerna där. För Siri. Vi har ju deras leksaker i hej. I den där spannen. Men hon välter ju alltid ut den. Och så tar hon ut leksakerna så här på golvet. Så att hon har fri tillgång. Ja, och en liten bråkstake. Jo. Här blir salladen. Jag toppade med lite fettost och lite parmesan för att vi hade en liten bit i kylskåpet. Sen så har vi köpt lite så här, italiensk lantbröd som vi köpte på Ica. Sjukt gott. Det ser jättegott ut. Ja, visst gör det. And I'll be coming home. I plan to love. Jag ska färga håret på söndag. Så jag vill inte använda massa produkter i håret. Så jag använder bara en liten leave-in cream. Och även hårolja. Så håret är lite så här frissigt. För jag har inte använt det jag brukar använda. Men jag vill inte ha massa så här produktuppbyggnad. När jag ska färga håret. Nu behöver jag tvätta. Vi har tvätt som behöver göras. Och jag behöver byta lakan. Just det. Jag har en liten hemlig paket här. Jag har köpt en present till Sebbe. Alla hjärtans dags present. Så det blev en sån här. Så jag hoppas att han kommer tycka om den. Alltså sprayfärg är verkligen den bästa uppfinningen någonsin. Alltså de där krukorna som jag spraymålade. Alltså de var typ fula när de var vita. Men nu när jag spraymålat dem, alltså det är som ett par nya krukor. De är så mycket snyggare. Det står tåka här nu. Men alltså det är som det är som har köpt nytt. Fast det har jag inte. Allt tack för det. Vad tycker du? Jag har fått färdigt en video nu
som ska upp på min andra kanal. Jag skulle egentligen lagt upp den igår, men jag hann inte fixa färdigt den innan jag stack till jobbet. Jag ska börja redigera vloggen som ska upp på tisdag. Alltså jag skulle egentligen varit färdig med det nu också, men jag har inte orkat. Men jag märker nu att jag har inte importerat allting som behövs, så det behöver jag göra också. Min ansiktsrengöring är snart slut, både min oljerengöring och min andra rengöring. Så jag tänkte jag ska köpa nya. Det är den där soft foaming cleanser som jag älskar. Och sen så ska jag prova Mellow Balm cleanser. Alltså jag har så mycket att göra. Alltså så mycket att göra. Klockan är snart 6. Jag har typ inte hunnit med någonting idag. Alltså typ ingenting. Jag skulle verkligen gå upp tidigt idag. Alltså typ vid 9. Men alltså jag har sagt det hela veckan, men jag har inte klarat av det. Jag har sovit till 11 varenda dag. Jag har varit så trött. Jag är helt borta. Men jag har jättemycket att göra. Och som sagt, jag är typ inte lyckats med någonting. Jag så här, alltså jag sitter med min kalender och bara får flytta fram saker för varje helg. Alltså jag är inne på en helg i juli nu. För att jag flyttar saker hela tiden. Jag vet inte var folk finner all sin tid till och allt som måste göras. Jag tror ni kan se att jag har skrivit ganska mycket där i min kalender. Men vet ni vad man gör när man är stressad och har jättemycket att göra? Då skiter man i det och så äter man en semla. Okej. Okay. Då skattas det automatiskt. Ja. Skattningen var på 0,375 tror jag. Mm. Så på 100 000 på ett år så är 375 kronor att skattas på. Okej. Okay. Så det är ingenting. Hur mycket växer det? Ja, det varierar för du valde en indexfond själv. Okej. Okay. Men det växer ju. Ja, vi råkar förstöra dem lite i påsen på vägen hem och sen så glömde vi dem liggandes på golvet i hallen. Jag tycker att om de har en halv jävla bulle på toppen. Jag blir arg. Ja. Fast de har en hel bulle i botten. Jag får inte på skärmen. Ja, vad sa du? Vi kan kolla det. Så kan vi gå igenom en längdvision. Så kan vi kolla den här på 10 år så att vi ser ut. Jättehård. Men alltså, har du inte lärt dig någonting? Vad? Att du ska fucking sluta. Nej. Nej. Det slår så hårt. Jag slår inte hårt. Men sluta. Har du inte lärt dig någonting? Du blir en grå. Nej, det där var ingen kund. Nej, det var en hand. Det var en hand. Nej, måste amputera benet. Ja, härifrån. Ja, nu slog det där igen. Jag hade ju praktik på riset för amputation och så i Sverige. Jag har sett video, jag kan göra det. Skämta köksliv. Alltså, jag spraymålar ju verkligen allt. Hela hemmet kommer vara alltså spraymålat snart. Men jag tycker den här spegeln är så ful. Och den passar liksom inte in. Särskilt inte nu när jag spraymålat lamporna. Så jag tänker att man kanske kan... Kan man inte spraya den här svart också? Jag tänker att jag försöker. Så i värsta fall får jag bara slänga den och köpa ny. Så jag ska tvätta den. Och så ska jag sätta maskeringstejp. Och papper på själva spegeldelen. We wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Jag har faktiskt fått ganska mycket saker gjorda nu på min lilla lista. Jag ska försöka somna lite tidigare idag så att jag kan gå upp lite tidigare imorgon.
Alltså jag är verkligen helt inne i Stranger Things nu. Alltså jag har redan sett det en gång innan. Men alltså det är fan skitbra. Även nu andra gången jag ser det. Och sen, alltså jag är inte sån här person. Alltså jag hatar ju att se på serier och filmer. Och jag kan inte så här koncentrera mig på bara se på en serie. Så jag har ju gjort annat. Första gången jag såg serien. Så det är vissa saker så här som jag har. Hej! Hej! Min lilla mise. En Siri. Så det är vissa scener så här som jag har missat. För att jag inte har varit så uppmärksam. Jag trodde faktiskt att jag skulle hinna få mitt paket från Kix. Nu idag. Men icke. Jag har beställt en present från Sebbe till mig. Alla hjärtans dag present. Och det är Anastasias brow freeze. Alltså jag hatar ju verkligen överraskningar och så här. Jag vill gärna veta vad jag ska få en present. Så då tycker jag det är bra att jag kan beställa det jag vill ha. Och så får jag det. Det är mycket bättre. Och sen så har jag även köpt en mascara. Från Maybelline. Den här jävla mascaran som alla typ använder på TikTok. Och fransarna blir aslånga. Jag har velat ha den skitlänge. Men den har ju inte sålt i Sverige. Men för några dagar sedan så lanserades den här. Så direkt när jag såg det så beställde jag från Kix. Jag hade tänkt så här att nästa helg. För då är jag egentligen bara ledig en dag. Så tänkte jag att jag skulle köra så här lite chill helg med typ så här hemmaspå. Och bara mysa och så här. Och göra en liten typ skönhetsvlogg. Sen kom jag ihåg, jag har ju bokat tid för att pierca mig. Så det får bli en annan helg. Jag har lite så här livskris kanske. Börjar bli gammal. Så jag bokade en tid till att pierca mig. En piercing som jag har velat göra skitlänge. Men liksom så här, det har aldrig blivit av. Men jag tänkte inte berätta för er vad för piercing det ska göra. Utan det får ni se i nästa vlogg. God morgon. Klockan är 12, så det är inte morgon. Jag måste kissa. Jag kissar på mig. God morgon Siri. God morgon Selma och pappa. Okej. Okay. Jag ska göra plankaorkor. Nej, plättor. Plättor. Det blev våffeljärnet istället för jag orkar inte diska en stekpanna. Kolla här. Vi har fått lägga mat bland tallrikarna. Jag längtar tills jag ska fixa i köket. Kom! Kom hit, Selma! Selma! Nu får du sätta in. Sätt in! Sätt! Jättekallt ut på balkongen ju. Nu ska vi... Jag ska slinga Sebbe så. Hur vill han ha det? Jag vet inte vad det... Snyggt. Ja. Okej. Okay. Vill jag att det ska vara? Han vill ha det snyggt. Jag vet inte, jag har ingen frisör. Jag vet inte, jag heller. Det som det är för. Vad är det? Vänta på någon tid. Vill du att det ska se naturligt ut? Ja. Okej. Jag vill inte att det ska se ut som att jag går och slingar håret. Varför inte? Jag är man och då ska man vara naturlig. Okej. Okay. Nej, ska man inte noppa ögonbrynen eller någonting. Då hade det inte varit så jävla det, snygg det, ska jag säga. Det är omanligt där. Okej. Okay. Oj. Nej, men jag tycker det är snyggare än sina typ. Men måste ditt huvud glida så mycket ner? Du tryckte ner mitt huvud, Tova. Nej. Jo. Så nu kan men kolla, nu gör du det igen! Okej, men nu har jag huvudet precis som jag hade nyss. Nu kan du få ha det så. Mm. Men du gjorde ju precis det här för 2 sekunder sedan. Och så undrar du varför nej. Mitt huvud. Nej. Alltså. Du får hålla inte. Denna. Här. Vi ska svara på lite frågor under tiden. Eller mestadels Sebastian. Det luktar inget. Men du kan ju inte andas in. Alltså det är farligt. Okej. Okay. Hur fan ska jag veta det?
Jag sa precis till att det var väteperoxid. Jag vet inte vad det är. Okej, Sebastian. Ja, Tova. Var det våra framtidsplaner tillsammans? Våra framtidsplaner? Du får sitta still med huvudet. Jag vet inte, vadå? Jag vi ska åka till Göteborg i april. Det kan man inte riktigt säga så här. Framtidsplaner. Nej, på att bo i hus. Köpa en Volvo. Vi ska inte ha någon bobbe. Vi ska gifta oss honom. Ja. Mm. Det är väl typ det. Ja, någon dag ska vi köpa hus. Mm. Om 10 år som Tova har börjat spara till och jag inte har sparat så mycket till att jag pluggar. Vi vill resa har vi lite tankar på. Typ att åka till... Korea eller Japan. Ja. Och sen så hade vi åkt upp på en sån kryssning i Karibien. Mm. Också. Har du något kul att berätta? Nej. Nej, okej. Okay. Vad skulle det vara? Jag vet inte, någonting roligt som har hänt denna veckan. Det har inte hänt någonting roligt, jag har bara suttit och gråtit över uppgiften. Mm. Typ. Okay. Det har varit en jättebra vecka. Ja. Det har varit den längsta veckan i hela mitt liv. Var det i någon vätska i håren? Vätska? Ja, för det blir blött ibland när du drar den eller börjar blöda i hårbotten. Eller dina fingrar? Ja. Ja. Börjar blöda? Nej, jag blev lite orolig alltså. Tror du jag hade fortsatt om det hade blödit? Blött. Blött. Heter det blött? Mm. Men det är ett helt annat ord. Det är ju vått. Jag tror det. Ja, det heter för fan inte blödigt. Blodat? Nej. Vad tycker du om min YouTube-kanal? Jag tycker det är bra för det bejakar din kreativa sida. Okej. Okay. Mm. Faktiskt. För jag tycker du, även om du är jättesessad när du håller på med, så är du i regel en mycket gladare person när du håller på med YouTube än när du under de perioderna du har pausat. Vilket schampo använder du, Sebastian? Har du använt Heal? Eller du tar av den lansa? Jag tar den där uppe för att... Ja, för du borde ta Heal-schampo. Kan jag sätta den där uppe då? Ja, det kan vi göra. För du har jättemycket sår i hårbotten. Ja, det vet jag med. Jag vet inte vad det är. Nej, så jag tycker det är bra att hålla på med YouTube. Ja. Och du tycker det är kul också. Mm. Du blir lite arg när du pausar, det är jag. Blir du arg? Ja. Det är lite besviken också. Men när du... Jag tycker inte det är jobbigt att hålla på med YouTube. Nej. Man blir ju rätt... avklimatiserad av en kamera runt sig hela tiden. Vad menar du med det? Ja, men för att innan, när vi blev tillsammans och du höll på med det. Mm. Då var det liksom lite jobbigt. Ja. Och man kände att man liksom ändrades jättemycket. På grund av att kameran var framme. Ja, det var ja, men nu är man rätt van så känner jag att då är det inte jobbigt. Nej. Så liksom det blir inte att man strannar om som det kanske blir i vissa lägen i livet. Ja. Men sen vissa grejer kan vara lite jobbigt. Typ som när vi har dejtkvällar och vi gör grejer och kameran ska vara fram hela tiden. Och ja. Det blir liksom mycket fokus på det istället. Ja. Vad tycker Selma? Vad tycker Simon? Selma, kan du sluta med spritögat? Du ser jätteläskig ut. Hur känns det att vara på min salong? Hur känns det att vara på din salong? Mm. Inte så bra. Det känns som att frisören inte har så mycket hänsyn till att det gör ont när någon drar den i håret. Nu ska jag ha håret ner till under axeln. Nej. Jo, det ska jag. Nej. Jo, det ska jag. Nej. Jo. Du kommer ju se ut som en uteliggare. Ja, det passar mig och min klädstil. Ja, lite. Men nu har du ju köpt nya kläder. Ja, jo. Jag ska ju vara en fashionabel utligger. Jag kan raka ditt rövhål. Ska du bleka också? Ja. Vad ska vi göra det nu? Nej, vi ska inte bleka mitt rövhål. Fram brunögat. Nej, tack. Kan bara ditt hår. Nej. Regnbågsfärgat. Ja, det hade varit sexy. Ja. Det hade Selma gillat. Varför skulle hon titta där i rövhålet? Hon sa det som hon gillade. Ibland ligger hon under täcket. Stackars katt. Man har olika fejs då. Ja. Okej, mina tre bästa egenskaper. Det
det blir svårt. Ja, eller vadå, tre? Kan inte ens hitta en. Håll käften. Det var ju dina tre bästa. Att du är snäll. Ja. Mm. Du bryr dig jättemycket om andra. Att du är rolig. Det tycker du inte. Det tycker jag. Det är riktigt också. Du är så bra på att laga mat. Är det en egenskap? Nej, det kan man inte. Nej. Ja, du tar hand om mig då. Är det en egenskap? Omhändertagande. Ja, då kan jag säga. Typ nu. Ja. Vad vill du bli när du blir stor? Vad vill jag bli när jag blir stor? Jag har ingen aning. Faktiskt. Jag vet inte ens vad jag vill jobba med för sorts företag. Eller med vård. Någonting med management. Management. Vill jag jobba med. Och vad innebär det? Ja, hur man styr företag. Okay. En management. Kan man säga. Verksamhetsutvecklare vad det var. Alltså projektledning också typ så här, typ på ett stort företag som man har fått göra massa olika grejer, massa olika projekt i massa olika roller liksom. Vad har Sebastian studerat? Okej, okay, nu har jag studerat informations- och teknik i 3 år. Så vi är färdiga med i somras då, förutom att jag har 1,5 poäng kvar. Ja. På en uppgift där vi hade gästföreläsningar och jag var sjuk på en av dem och så blev jag underkänd på grund av det. Men det ska jag fixa nu i mars till juni någon gång. Jag vet inte exakt vilket datum. Kursen går igång i mars. Och sen nu då läser jag ju företagsekonomi på Lunds universitet. En 30 poängskurs. Då där vi nu har börjat med att redovisa. Så jag har nu denna veckan så har jag bara suttit och bokfört hela dagarna typ. Det skulle ge som en uppgift bokföra ett helt år och ett företag. Ja. Får vi se. Jag har lite planer på master i ekonomi. Det är jag lite sugen på. Vi får se. Jag är ganska skoltrött. Nu, efter 3 år. Kan jag säga. Mest trött på skolans byråkrati. Ja, jag hoppas svaren har varit bra. Säger man så? Givande. Givande, att ni har lärt er någonting om mig. Är det du eller jag som har pluggat och kan fina ord? Det är du, är det ju. Jag är en akademiker. Japp. Tre veckor på Ekeshögskolan, ja. Tack. Ja, men det var ju inte du och Illy inte bitan på. Nej, det vill jag inte. Nej, så vi gör det ingenting. Då ska man kunna skämta om det. Det var bajs. Ja, då var det tur att du hoppade om. Ja, det var. Och så var det jätteroligt att jag skulle bli arg. Ja. Det var dumt. Ja, men alltså det jag hade så... inte varit konstigt om det hade blivit arg. Lite konstigt det var. Jag kan inte tvinga dig att göra någonting du inte vill. Nej. Men då skulle jag tvinga dig bara, du gör den här utbildningen. Och så här, jobbar du som tandsköterska resten av livet, Tomma. Ja. Nej, det kan jag inte göra. Vad hade du gjort som mig, eller? Nej. Nu har vi fått maten vi har beställt. Vi har köpt sushi. Och här är Sebbes nya hår. Ja. Lite ljusare. Mm. Ja. 2-6 timmar. Ja, typ. Cirkus. Mm, så gott. Sen så ska vi prova sig den här älska inte. Det känns bara som att vi blir ett chili. Nu så tänkte jag köra lite ansiktsmassage. Och jag kör på min vanliga oljerengöring som jag använder. Och så kör jag en liten massage på ansiktet. Jag känner att jag behöver lite så här hemmaspa. Bara slappna av lite och se lite på Stranger Things och chilla. För jag är väldigt trött. Och det är mycket och jag känner att jag behöver bara vara ner lite. Jag tror att jag kanske ska fixa lite med Sebbes alla hjärtans dock sen för att jag vill slå in det i ett papper. Vi har så här brunt presentpapper men jag vill att det ska vara hjärtan på så jag tänkte att jag ska klippa ut en bit och så ska jag måla röda hjärtan på med
akvarellfärg. Så, ska jag bara skriva ett kort. Senare i veckan. Jag ska faktiskt ta och gå och lägga mig nu. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!